Vilket tal är x? Och Jag tittar här då på 5 upphöjt till 2. Det är ju en potens. 5 gånger 5 betyder det här. Jag kan skriva 5 upphöjt till 2. Det är detsamma som 5 gånger 5. Och Det är ju 25. Så jag får här 25 stycken x är lika med 100. Så för att få veta vad 1 X är så får jag dela med 25 på båda sidor. 25 delat med 25, det blir 1. Så kvar på vänstersidan har jag ett X. och Sen 100 delat med 25, det är 4.